Mitt namn är Lasse Svensson och jag i snart 2 år arbetat som processledare för gemensam framtid. Och vi har processat. Inte bara de 2 senaste åren, men då också. Man kan nog säga att utan att överdriva, vi har processat och vi har varit på väg hit i över 100 år. Och jag tror vi kan kosta på oss ett litet äntligen. För nu är vi på gång. Nu är vi äntligen på gång. Det senaste året har vi byggt upp. Vi har byggt upp det som vi förra året skapade. Och nu är vi verkligen där. Man kan verkligen ha funderat på när är det vi firar. Och det har varit lite sådär utspritt kan man säga. Men nu är det ingen tvekan längre. Nu är vi på alla sätt igång. Tack gode Gud för det. Och det är underbart att vi nu får samlas här och att vi nu får också inleda gemensam framtids allra första kyrkokonferens. Det känns enormt stort. Äntligen. Jag heter Ann-Sofie Lassell och är ordförande i kyrkostyrelsen för gemensam framtid. Jag vill läsa med oss från Efesierbrevets 4:e kapitel. Jag uppmanar er alltså att leva värdigt er kallelse. Ha fördrag med varandra i tålamod och kärlek. Sträva efter att med friden som band bevara den andliga enheten. En enda kropp och en enda ande. Liksom ni en gång kallades till ett och samma hopp. En är Herren, en är tron. Ett är dopet, en är Gud och allas fader. Han som står över allting, verkar genom allt och finns i allt. Låt oss be tillsammans. Gud, gör dörren till denna gemenskap vid nog. Att ta emot alla som längtar efter kärlek och gemenskap. Trång nog. Att utestänga all avund, högfärd och grälsjuka. Gör dess tröskel så slät att den inte blir ett hinder för barn eller vilsna fötter. Men så hög och stark att den tvingar frestarens makt tillbaka. Gud, låt dörren till denna gemenskap bli en port till ditt eviga rike. Amen. Och med det förklarar jag gemensam framtids första kyrkokonferens invigd.